Alltså man undrar ju när de kör så här som maskinförare liksom. Jag tycker faktiskt att de skulle prova med en polisanmälan. Nej, men det går inte. Inget brott har ju begått som inte de har varit ute och gjort ett rådgivningskvitto eller gjort ett föreläggande. Det visar ju på en brist. För om det, vem som helst som ser det här tycker att det här är det grövsta brottet man kan begå ut i naturen. Det värre än så här kan man inte göra. Om inte det ens skulle generera ett åtal så visar ju det på att vilken brist i lagstiftningen. Alltså det, är... Det som är lite fascinerande tycker jag att du får inte plocka en fridlyst art. Men du får avverka hela skogen som den växer i. Mm.